Svan för Ljunggren. Svan skjuter räddning Steinek. Då är det en melodi vi har hört förut här, men då slarvas det också och Rocka ska lägga en skjuta i mål. Och då har vi äntligen brutit dödläget 0-0 när Rocka skickar in 1-0. Efter nästan exakt halva matchen spelade Umeå Energi Arena så bryter Rocka dödläget. Vi har 1-0 för Dalen. Nu är det hans 21:a poäng i Svenska Superligan i år. Snittar en poäng per match i snitt. Och här kommer då 2-0 för Dalen när Jonas Svan skickar in bollen på det där viset bakom Steinek. När klockan står på 1:47. Mycket vilja i det där skottet. Här kommer ett reduceringsmål. Och då är det väl nästan från ingenstans när Söderling då, som får speltid här i tredje perioden, kliver runt kassen och skickar in 2-1. Nystedt med en lång boll, men då fastnar den någonstans. Den fastnar ju på Söderling. Ska Söderling skjuta för 2-2 också? Söderling skjuter och då tar på Lindström. Kontringen här för Degerud. Degerud vänder runt Stenlund. Kronberg har han med sig. Degerud ska skjuta och göra mål! Sebastian Degerud skickar in 3-1 i slutminuterna här och ger Dalen återställt läge av att leda med 2 mål mot gästande Sirius. Sebastian Degerud, och vilket viktigt mål i kontringen där. Ja, då finns lite mer att göra hos gästande Sirius då. Först och främst ska man ju sno bollen av Berglund och då kommer också 4-1. Och då är det Svan som gör sitt andra mål, och med vilken kroppsdel eller klubba låter jag vara osagt. För att Svan är nog nästan ovetandes själv av att han skickar in 4-1 där. Och vi har Dalen boll på nytt då. Och Steinek tillbaka i kassen. Ljunggren till Kronberg och här kommer 5-1 för Dalen. Och var inte Svans 4-1 mål spiken i kistan, så tror jag nog att det här är detta. Ketil Kronberg fram till Jonas Svan och vi har 5-1 för Dalen. Vi hade länge mållöst. Närmare bestämt nästan en hel halv match, eller en första halvan av matchen var mållös. Därefter 5 stycken Dalen mål som ger oss en vinst för hemmalaget som till slut då skrivs till 5-1.